Om jeg ikke sitter på rett sted, så kan jeg bli for trøtt, og det er mitt største problem. Jeg har litt problemer med min mobiltelefon, for at man kollar hele tiden når man får et sms eller så, hvilket kan störa mycket när man pluggar och man blir mer intresserad av det. Så smart sätt är att lägga den i ett annat rum, det brukar jag göra, och stänga av ljudet så man inte störs av att det kommer ett sms. Om jag sitter i sängen eller i soffan, då sitter jag antagligen kutryggad och så, och det är ont i längden. Jag har provat att plugga i sängen många gånger och det har hänt till och med att jag har somnat. Så när jag vaknat upp klockan 10 på kvällen och glömt bort att jag haft prov. Så det var lite jobbigt. Köket är det bästa stället för mig, för att där har jag bäst bord och stolar. Jag tar mina böcker och pennor och linjal, vad jag nu behöver. Så jag har allting där. Så jag slipper gå omkring hela tiden. För om jag gör det, då kan det vara så väldigt svårt att fortsätta där man slutade. Jag kan inte somna där inne, men det är ändå tillräckligt skönt för att kunna sitta där. Och ljuset är bra där, och det är också bra för att det är längst bort från de andra rummen. Så man inte blir störd av några andra ljud. Medeltiden med renässans, ren Barbie-docka, barocken blir klassens klassicism, roman, romantik,